Läppar på botten. Och så ställningen. Tänk att övertygen ligger ut med halsen på honom. Att han ställer fint. Ja, det är jättefint. Han skrapar som en liten kugg. Fram med handen. Ja, det är fint. Ja, går du ner och vänder halsen igenom och börjar med snälla slutor som är ganska långa. Små högerslutor ända ut mot väggen. Ja, det är bra. Hitta vägen. Sitt med till höger. Känn att du nästan ramlar av. Fint. Bra. Ja då. Det är bra. Ja, duktig kille. Super. En halva, lite där upp. Ja, det är jättefint. Jag får ta rättelse. Mitt framför mig, det var mysigt. Ja. Ja, tack Karolina. Ja, bra. Nej, men sätt dig. Halvt igenom, vänster sluta. Anna-Maria, det är så roligt. Det är så kul. Han är så fin. Sitt med till vänster. Framdelen måste leda. Akta baken. Jag tror det... Där ja. Titta lite bakåt så ser du rumpan.